Fotokonstnären Sonja Heslow, född 1988 från Varberg, men numera verksam i Stockholm, ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Sonjas bilder är fotomontage med kraftiga kontraster mellan ljus och mörker. Hon använder sig ofta av en teknik som kallas ljusmålning, där kameran ställs på väldigt lång slutartid och så belyser hon objektet med endast en ficklampa. Utställning på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Första gången eller? Ja, det är första gången. Första gången i Karlstad. Hur känns det? Det känns jättebra. Det känns jätteroligt. Och dina bilder här, det är fotografier? Ja, men precis. Det är folk frågar ibland om det är fotografier eller målerier, men det är fotografi. Hur jobbar du med de här bilderna? För jag ser ju att det är mycket jobb bakom. Ja, jo men det är det. Jag jobbar med någonting som heter fotomontage. Så att jag fotograferar in alla delar jag vill ha i mina bilder och sen så klipper jag ihop det efteråt i datorn. Och hur mycket tid lägger du på en sån här bild? Du arrangerar först och fotograferar? Ja, men först så är det väldigt mycket tid bakom i själva tankeprocessen för att komma på en bild. Sen så fotograferar jag det. Jag använder mest kameran som ett verktyg att samla in bilder som jag ska jobba med sen. Och sen efteråt lägger jag väldigt många timmar. Alltså, vissa bilder kan jag jobba med i flera månader. Alltså, inte konstant liksom, men vissa bilder behöver vila och ja, då tar man upp det igen och så ser man grejer som behöver förbättras. Eller ändras på. Men jag skulle säga, det är svårt att säga tidsmässigt, men väldigt många timmar. Jag skulle säga senast 1,5 året har jag väl gjort 12 bilder. Det säger ju en del. Och hur kommer du fram till dina motiv då? Hur går tankeprocessen? Ja, men jag hittar mycket inspiration i det jag ser runt omkring mig. Det kan vara i skogen, det kan vara när jag går på någon second hand-butik eller framförallt kanske när jag går i blomsterbutiker. Att bara titta på blommor och se hur jag skulle kunna använda dem i mina bilder. Jag brukar nog se ett objekt liksom, som jag sen adderar någon människa till eller sådär. Men det är väl, jag kan ju gå och tänka på min bild väldigt många veckor innan jag väl iscensätter den. Och vissa bilder funkar inte när man väl ska sätta ihop det, utan det, ja, så det, ja. Och det är inte vem som helst du monterar in i bilden här, det är du själv? Ja, men det är oftast jag själv. Jag tycker att det underlättar mycket i mina bilder att göra det så enkelt som möjligt. Och jag testade vid flertal tillfällen att använda modeller, men jag bottnar oftast i att det är jag själv som vet vilken känsla jag vill ha och vad jag vill förmedla med bilden. Och om det skulle visa sig att jag behöver en ny hand i den här bilden, då är det ganska lätt att fotografera mig själv. Och jag tror att ju mer komplicerat det blir att göra bilden, desto svårare blir det att göra bilden. Det är ju så. Och därför så tycker jag det är viktigt att jag har det tillgängligt. Jag har ju mig själv tillgängligt. Jag har små blixtar som jag själv kan bära med mig. Och det är liksom inte för komplicerat att slutföra projektet. Så ja, det är oftast jag i bilden. Och du har utställningar och vernissage och sådär. Vad säger publiken till dig? Jag brukar få väldigt mycket positiv respons och de flesta tycker att det är väldigt spännande och de, som du sa innan där, de frågar ofta om det är måleri eller om det är fotografi eller och sen så när jag berättar om min teknik, att jag ofta använder en teknik som heter ljusmålning, så tycker de också att det är fascinerande att jag använder en ficklampa och belyser med. Så att jag använder ofta långslutartid mina bilder och så i ett helt kolsvart rum och så använder jag endast då en ficklampa för att belysa mina objekt. Och det gör ju också att då, antagligen att det blir mer målerikänsla och att det blir mer, att det poppar ut lite liksom. Och det jag gillar med det också är att det är väldigt svårt att apa efter, att göra likadant, för att alla mina bilder och exponeringar är olika, vilket innebär att det är väldigt svårt för någon annan att göra samma. Och det, jag tror att det är det som krävs idag, att man är lite ensam med det man gör, alltså att man är lite unik för att det ska, alltså man ska hitta sin egen stil för att det ska sticka ut. För det är ju en väldigt svår bransch att lyckas med kanske. Så ficklampor har du jobbat med på den här fina bilden här med tulpanerna till exempel? Ja, men precis. Så då
har jag belyst liksom med en ficklampa i själva lamporna. Och då får man ju testa. Först kanske jag testar att belysa 2 sekunder i varje tulpan. Och så kanske det blir för mörkt. Ja, men då testar jag med 3 sekunder. Och sen så att allting blir ju olika och det blir väldigt levande för att man vet inte. Eller det blir ju bara belyst där det jag belyser med ficklampan helt enkelt. Och det gör ju att tulpanerna ser ut som små lampor. Och det är det jag tror att folk tycker är spännande också. Så här, men hur har du gjort det här? Frågar de ofta. Att de vill veta mer om hur jag har gjort det. Och jag tycker också att det är väldigt viktigt att... Eller jag tycker det är väldigt roligt att bjuda in folk till min värld. Och så här, berätta hur jag har gjort. Eller, ja, för att det blir väldigt... Ja, men jag tycker om att bjuda in folk helt enkelt.